Känns ju lite som du sitter och väntar på att dö. Det är inte som det var förr. Om du hjälper mig att ta ner honom till Frankrike och så ser vi till att han får uppleva allt det där han älskar, då kan han få livsgnistan tillbaka. Allting är sig likt. Hon säger kanske att man ska inte återskapa det som har varit. Varför inte då? Vem är det du blir besviken? Det kan vara halt här. Halt är det fan inte.